Hej och välkomna till Geologgen. Idag ska vi på ännu en roadtrip från Belgrad till Szeged i Ungern. Och när vi kommer fram så kommer vi titta runt lite i staden och titta närmare på den här kyrkan, eller domkyrkan här i Szeged. Men det finns några cacher i närheten. Så häng på nu och fortsätt titta. Och gillar ni det här så prenumererar ni såklart. Gillar och kommenterar. Vi har kommit fram till Szeged som ligger i södra Ungern, nära gränsen till Serbien. I staden bor det cirka 160 000 invånare och det gör det till Ungerns tredje största stad. Vi har kommit fram till en kyrka med ett klocktorn som är 41 meter högt. Det har varit jättebra. Det är en virtuell där man ska ta kort på sig själv med kyrkan. Och jag tänker att du får vara min kameraman. Kommer och vänder till allt du behöver. Så. Där uppe är tornet. Är du klar? Superbra bild här ju. Det är så fint. Det var den första virtuella och första cachen i Ungern. Men den här kyrkan ser inte så stor ut härifrån där vi står, men den rymmer 500 personer. Nu går vi vidare inåt mot city. Vi går bort så och så går vi runt huset in mot city. Szeged led mycket under andra världskriget. 6 000 invånare dödades. Judarna skickades till gettot och därifrån till dödsläger. Befrielsen kom i form av sovjetiska armén 1944 och betydde även att staden därefter var ockuperad av Röda armén. Under kommunisttiden blev Szeged centrum för textil- och livsmedelsindustri. Utbildningsväsendet byggdes ut. Idag är Szeged en viktig universitetsstad, kulturellt centrum och ett populärt turistresemål. Vår promenad genom staden tar oss vidare till Votiv-kyrka, som är en katedral med 2 torn i Szeged. Bygget av katedralen påbörjades 1913, men på grund av första världskrigets utbrott stod det klart först 1930. Det är den fjärde största kyrkan i Ungern och tornen är båda 91 meter höga. Här har vi katedralen här i Szeged. Här i närheten ligger nästa cache som vi ska ta här. Med 28% i favoritpoäng. Jag har hittat någonting här, men det är lite folk runt omkring mig som vi måste vänta ut. Ja. Det är en väldigt fin kyrka med alla torn här. Ja, det är en fin kyrka här. Ja. Väldigt speciell. Jag har den här, ska du ha den? Jag kan ta den. Om inte en man. Nej. Jag hittar den. De håller på att packa in sina barn i närheten. Men vi låtsas som ingenting. Jag står här och kollar på kyrkan här och låtsas som ingenting. Många fina detaljer på den här kyrkan. Ja, nej, vi ska laga klart den här och så går vi vidare. Det kommer finnas lite mer intressanta cacher där borta med. Ja, vi ska tillbaka lite va? Vi är framme vid en traditionell smål. Ja, det är frågan vad de där romerska siffrorna är i ledtråden, om det är då årtal här på de här statyerna. Här, där har du ren. 1813. 1813. Såg jag inte det? Jag tror jag har något. Ja. Här vet du. Salai Laszlo. Född 1813. Han gömmer något.
Där har du. Tack ska du ha. Men vi drar oss vidare, återställer den här och går vidare. Så. Jag får tacka för att ni har följt vår resa. Vi avslutar här med den här vackra skylten i Sägden. Och så ses vi snart igen på nya äventyr. Så glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera. Så vore det tacksamt. Ha det gött. Hej då!